This is me. I'm living with a woman I love, kids I could die for, a 200 square meter villa, two Volvos, a dog. Maybe this is the price for children, love and safety. I feel like a Japanese kamikaze pilot, drinking before going on the last suicide mission, sacrificing myself for a way of life that leaves me dead. Is this the way of life we want to pass on to our children? Alltså nu har jag haft samma man I 20 år och barn och familj, men jag klarar inte helt att inse att jag har valt för det. Jag tänker att det är lite allt är midlertidigt, allt är liksom alltså Elin, mig. Elin har försvunnit. Är borta.